År 1992 ordnades finlandssvenska teatermönstringsdagar i Vasa, Talia 92. Lasmo hembygdsförenings teatergrupp hade blivit utvalda att resa dit och representera nejden. Många teaterbesökare har ofta sagt att det skulle vara roligt att veta vad som hände bakom scenen. Och det är bland annat det som vi ska få titta på, eller det är precis just det som vi ska få titta på i den här filmen. Lite från sminklogerna och lite sån här jumpaövningar, sångövningar med mera och hur man bygger scenen och allt möjligt sånt. Ha en trevlig teaterstund. Hoppas att du behöver ta efter den där fonden då. Jag vet jag inte alls, jag har inte hört någonting av någon för oss. If you pray with me, baby, I'll tell you.
Menar du ska inte svettas något? Ja, jag har räknat med, men jag tycker jag ska inte få det håret i vatten. Jag har en blöjt. Jag läste först för det i år som du gjorde. Jag har förresten som gav mina fingrar. Vad ringde? Det är som jag försöker ringa med. Ringer jag någon? Jag har en annan på dörren. En annan på det bakdörren som ska in. Men ni lägger ni nog på er som färdigkläder? Ja. Vi måste ju ha med sig. Allting. Lise lägger dem ut sig. Det är bättre att ni lägger liksom. Ja, någon har kommit där i tris. Så att det syns att vi ska spela teater. Mm. En att vi är så mitt i millan så tycker de bara att det är så. Vad är det för under? Ja. Då är det någon som ska in igen på de dörret. Någon som vill slippa in. På den här dörren? Ja. Men vad ska ni göra så nu då? Ska jag tydliga med det här? Man har lurt med det med spejerna. Men du kan göra med det Bruno. Ja. Istället för gratis. Ja, kunna göra det i ugnen med Bruno. Ja. Vad är det något detta? Ja, det här är någon som inte är bra. Vad är du gärna? Här är backen, det är fejt. Hur ska jag få jämna ut i julkvället? Nu ändrar det nog. Ja, glada på nu bara. Sia, tillräckligt definierad ut. Oj, herregud. Och jag kan se vad är det mina vantar tänar. Tänar, vad ska ni det här? Men det är ju några slängare från er och så. Hur tror jag så bra? Hur ser jag ut? Vi ser inte hur tror jag så bra på.
Jag ska ha någon ut åt en och då igen någon. Nu får du välja. Inget toppar. Du kommenderar. Ja. Jag tycker jag ska nog få lov att lägga av. Herrar har stått till det. Kan vi se allihop ut som tusen. Ska lägga lika ut som gelé. Jag vet inte. Så det är alla som byter av på liksom. Men nu ska jag gnida simmaren här nu. Får massera in den nästan först och så kan bara dra lite. Är det så? Ska massera sen? Nej. Rätt då? Hade du något hår på 50-talet? Hon måste ha hår på 50-talet. Är det bra? Är det bra? Ni är alla hjärtligt välkomna på Finlandssvenska ungdomsförbunds teaterdagar Talia 92. Det är tredje gången i följd vi ordnar de här teaterdagarna. Och nu har vi alltid haft en plojknapp så vi alltid kunnat se vem som är skådespelare. Men ni vet ju i Finland vilken lamma vi har och det har också tyvärr ganga oss den här lamman. Så att vi har inga plojknappar i år. Vi har alla samlats här för att visa det bästa från varje landskap. Ja, skratta bara. Det är faktiskt vår mening att vi ska försöka höja på den finlandssvenska amatörteaterstandarden och det är därför som vi samlas. Vi ska kunna se och kritisera oss själva och säga vad som är dåligt och vad som är bra. Och därför har vi också en jury som kommer att samlas efter varje föreställning och kommer att diskutera med skådespelarna. Jag hoppas att juryn naturligtvis kommer ihåg att det här är amatörer det är frågan om, men jag tycker också att vi ska kunna tåla lite kritik.
alltså, om man ska nu säga någonting om det här så måste man ju först försöka göra klart för sig vad man ska jämföra med. Och jag ska säga genast att om man nu jämför med hur farsa görs av amatören, så är det här ett bra jobb. Som sagt, jag tycker att ni har arbetat bra med det här. Ni kan era roller, ni har sagt ni har arbete på scenografin och det är ett rörligt sceneri. Det är nog svårt att få en fars att glida riktigt elegant, men som sagt, ni kommer ganska långt fram. Och rollerna är bra genomförda. Carola Selenius, du är teatersekreterare på FSU och du är inblandad i det här Talia. Kan du berätta lite för andra som inte vet att vad är Talia? Talia är FSUs teatermönstring. Vi har inte haft den så länge. Det här är tredje året. Vi började år 90 i Åbo, på Åbo Svenska Teater. Och sen hade vi senaste år 91 i Helsingfors, på Svenska Teatern Helsingfors. Och nu var då Vasa Teater, tyckte vi, i turen. Och det är alltid bara finlandssvenska amatörteatrar som är med på det här? Det är just precis finlandssvenska amatörteatrar som är med på det här. Och vi försöker då plocka ihop från alla våra fyra landskap, det vill säga Nyland, Åboland, Åland och Österbotten, det bästa som finns just det här året. Det är ingen tävling, absolut ingen tävling, och det är jag mycket noga med att poängtera. Att grupperna får inte uppleva det här som någon tävling sinsemellan. Vi kommer för att vi ska se på varandra, för att vi ska trivas tillsammans och eventuellt få idéer till nästa års uppsättningar. Men lite kritik gav ni också och råd kan vi väl säga om varje pjäs. Och prata med skådespelarna efter varje föreställning vad ni tyckte om pjäsen. Det var bara hjälp då ni ville ge åt grupperna med det här. Jo, det var första året i Åbo hade vi ingen jury, som vi nog kallar den. Och då upplevde grupperna det som en stor miss att de inte liksom fick någon feedback för det här. Och juryn är här för att ge vägkost åt grupperna och för att de kanske ska utvecklas framåt. Och på vilket sätt väljer ni ut vilka teatrar som får vara med? För alla finlandssvenska glada amatörteatrar ryms ju inte med. Nej, tyvärr, men vi försöker från år till år att vi inte ska ha samma grupper för det första. Och det är teaterrådet som en väldigt, FSUs teaterråd som en väldigt väljer ut de här grupperna. Naturligtvis så frågar vi våra landskapsförbund som har sett pjäserna eller någon på landskapsförbundet som har sett pjäserna och så litar vi oss till tidningskritikerna och försöker på det här sättet plocka fram bra amatörteater. Och det ska vara bra alla de här som är med och ni sänder ut någon som ser pjäsen och den personens tycker om pjäsen avgör om den pjäsen kommer med eller inte. Ja.